Jag heter Gordon och driver klipparservice.se. För 4 år sedan kom jag på en idé när en maskin gick sönder. Båda motorerna gick sönder precis efter 2,5 år. Och då tänkte jag att det var ju rätt så skönt att kunna ha reservdelar till den då, istället för att bara slänga motorerna. Och på den maskinen bytte vi motorer, men jag sparade de gamla motorerna och började kolla på vad som behövdes. Och då tog jag fram en renoveringssats som funkar väldigt, väldigt bra. Jag har provat den i över 5000 timmar på maskin med obefintlig slitage. Så gör man det med de här prylarna så blir motorn bättre än ny. Så det ska vi se hur man gör på videon som kommer här. Då ska vi ta bort hjulet på den här 330Xen som har dålig hjulmotor. Både hjullaget är jättedåligt och kugghjulen är utsläppta. Nu går det bara att ta bort den så. Vi går använda skruvmejsel också. Och sen för att få bort muttern till, som håller hjulet så är det 24 nyckel. Så. Vi tar bort muttern, brickan. Och så trycker lite i sidled så man får bort hjulet. Sen ska vi skruva bort hjulmotorn så man kommer åt skruvarna. Så kan det vara bra att oftast är lite gräs och sånt, så det kan vara bra att borsta rent lite. Så att det inte kommer in smuts i maskinen. Så. 4 skruvar med Torx. T20. Så. Nu kan man i de flesta fallen dra ut motorn utan att öppna maskinen, som kan vara rätt så smidigt så man slipper byta tätningar och sånt. Och sen så sitter det 4 stycken Philips storlek 1. Och då gäller det att ha ett bra bit som inte är slitet, för har man en dålig skruvmejsel eller fel storlek så kommer man slinta. Och då är det jättesvårt att få ut de här skruvarna. Så det jag brukar göra är att hålla mot rejält och sen så trycker jag rätt så hårt och vrider samtidigt. Så brukar det gå. Funkar inte det så får man vara försiktig. Helst inte använda elmaskin då, för då blir det skrot av alltihopa. Sitter det för hårt så kan man ta hjälp av en hammare lite och knacka lite lätt på. Inte för hårt så man tar sönder någonting här nu, men gör man så brukar det släppa mycket bättre. Lägger jag mycket tyngd på och vrider så går det bra. Och det som gör att de går sönder, de här motorerna, det är lite blandat. Det är en kombination av jättedåligt med fett i dålig kvalitet från början, ihop med att hjullaget blir slitet och axeln brukar alltid bli lite sliten, hjulaxeln då. Och då blir det här glappet som man ser här. Så då måste man byta hjullager och fixa till axeln, som jag ska visa sen hur man gör. För att få bra hållbarhet. Det går att sätta dit annars också, men då får man nog räkna med att det blir ungefär halva livslängden på motorns kugghjul då. Så. Sen är den lös. Och det ser ju jättefint ut så här, men det är inte de kugghjulen som är dåliga, utan det sitter ett kugghjul under på en platta som håller de här 4 kugghjulen. Så. Så. Nu är växellådan borta från motorn. Och det jag brukar göra då är att försöka få bort det här. Då brukar man kunna göra så här. Jag vet att en del tror att det ska vara jättenoga vilket håll de här sitter på, men
Plastkugghjulen är absolut inga problem att göra hur man vill med. Det har jag gjort flera gånger, det har aldrig varit några problem. Så det behöver man inte tänka på. Här sitter kugghjulet som blir dåligt. Det är helt utslitet. Och kuggar över då. Så det är det som är det stora felet. Och sen även, ni kan se svart fett. Fettet har blivit jättedåligt, så det är liksom inget. Det gör ingen större nytta längre. Så. Och då ska vi försöka få isär den här då. Så det finns olika sätt att göra det på. Jag brukar alltid ta bort navet först. Det tycker jag är bra. Och då finns det. Jag har en gammal avdragare här. Från 20 år tillbaka ungefär. Men den finns att köpa på Biltema. Spindellevsavdragare. Finns att köpa på en massa andra ställen också säkert. Den är rätt så smidig om man inte vill göra någon egen avdragare. Så för de flesta vet tror jag den blir jättebra. Och då använder man originalmuttern till hjulet. Ihop med en M6 gånger 30 eller sånt där tror jag den här skruv då. Och sen använder jag den här. Trycker på skruven för att trycka ut axeln då. Så. Då får vi se om det här funkar. På just den här så är det 19 nyckeln man använder för att dra åt då. Får vi se hur det här går. Där släppte den. Så är navet borta. Det är rätt bra att ta bort den här plasten för en del spänner i plasten och det kan vara att man spräcker plasten då. Så det ska man helst undvika. Så det går ju att använda utan sådana här mjukbackar då. Men för att vara lite snäll här och visa hur man egentligen ska göra så använder jag de här. Och då går det att spänna i själva växellådan då. Utan att det är någon fara. Så. Den här var rätt så ren. Men oftast är det mycket gräs och sånt här. Så man kanske måste rengöra då. Kan man rengöra med en sån här. En liten skruvmejsel eller någonting. Den här brukar jag använda. Det är en O-rings ett verktyg för att ta bort O-ringar. Yes. Och sen så behöver man ha ett annat bits här. Det är ett PH2-bits. Smartast är egentligen att lägga den vid sidan så länge. Det kan vara rätt så mycket Loctite. Det är gänglåsning på de här. Och då sitter de rätt så jäkligt. Så det bästa är att ge dem en liten smäll först innan man försöker släppa dem då. Och det går ingen kraft genom plasten så det skadar inte. Däremot sätter man upp den i plasten i skruvstället gör det här så är det någon risk för att plasten går sönder. Så har alla fått sig en liten smäll. Vi ser hur hårt de sitter. De brukar sitta rätt jävligt. Så, det gick bra. Annars så går det att använda en skruvdragare eller någonting här. Det är inte så känsligt. Men jag har ett sånt här handtag som är rätt så bra. Då blir man rätt så stark. Men kan man klara sig utan att använda elmaskiner så är det ju mycket bättre för då har man ju känsla så man inte tar sönder någonting. Och som ni ser här så är det ju väldigt mycket Loctite på skruvarna från början. Det är därför de sitter så hårt. Så jag rekommenderar alltid att sätta lite Loctite när man skruvar ihop det också. För det är inte roligt om det börjar släppa sen efterhand.
Och då måste man ju riva sig hela motorn igen, och det vill man ju gärna undvika. Och nu har även en bricka ramlat loss här som sitter mellan på den. Den ska också sättas. Så. Så. Det är plattan som håller motorn borta. Och här ser ni att det är jäkligt mycket rost och grejer här. Massa skit som har kommit in till den. Och då ser man tydligt att det är rätt så glatt här. Mycket glapp mellan axel och lager. Så det är sånt som händer ibland. Och om man inte har någon specialnyckel för att få bort, ja, vi kan ta bort den här, egentligen behöver man kanske inte göra det här nu, men när ni ändå har det på bild här så kan man ju ta bort klipset här genom att trycka in en liten skruvmejsel under här, för ska ändå byta lager, så man behöver inte vara så rädd om dem. Så, man har fått in skruvmejseln mellan, så går det att bända upp det klipset så. Så, nu lägger vi där. Så långt. Så ska vi få ut de här skruvarna. De kan sitta rätt jäkligt. Så det man kan göra om man har tillgång till en gasbrännare är att värma i änden här. Nu är det ingen plast som man kan skada längre, så då kan man värma på här tills att gänglåsningen släpper. Det är strax över 100 grader någonstans, så bryts gänglåsningen ner. Och då är det mycket enklare att skruva bort skruvarna utan att slinta. Det är väldigt enkelt annars. Och nu låter jag den här axeln landa mot skruvstädet här nere. Så det håller emot väldigt bra. Då kan man ge en smäll här på varje skruv. Det rekommenderar jag alltid. Det ska PH1. Då får jag byta bit tillbaka till PH1. Slår man inte så är det mycket svårare att ta bort dem. Jag gör så här istället. Så. Och sen så spänner lite försiktigt där så man inte tar sönder någonting. Nu borde det gå att slå här. Och sen om man släpper så mycket tryck hårt neråt och vrid samtidigt. Då släpper det rätt så okej. Då brukar det inte vara att man slinter och tar sönder skallen på skruven. Annars kan det vara rätt jobbigt. Men då går det alltid att borra ut med borrmaskin. På de här långa så är det inga problem. Så det är bara att borra bort skallen. Sen bort med de här ringhjulen som har invändiga kugghjul. Och sen går det att ta bort det med en tång eller klämma i skruvstädet eller någonting och vrida runt. Och det går också att böja skruven på halva längden. Och så det blir lite som en vev. Det funkar också. Men man får vara försiktig och inte böja ner vid gängan längst ner. Då är det risk att gängan går av istället och då står man där med ett stort problem då. Man gärna slipper. Så. Alla skruvar loss utan några problem. Så. Där är de. Den borta. Och här ser vi det dåliga fettet.
svart, hårt, inte mycket att ha längre. Och i detta fallet så är de rätt fina kugghjulen. Det är lite, någon tiondels glapp kanske mellan själva stiftet och kugghjulet. Så de här är helt okej skick. Ibland så är det väldigt stora hål i kugghjulen, men det är rätt så sällsynt och stiften är väldigt slitna. Så den här är absolut inga problem att renovera upp. Och skulle det vara så att de är jättedåliga så finns det även nytillverkade sådana här kugghjul som jag har. Så det är inga konstigheter. Så, nu har jag tagit bort klipset där innan, så nu ska det vara rätt så hyfsat enkelt att dra isär det här. Och sätta i skruvstädet, så kan man ge den en liten smäll med hammaren. Så. Här ser man att det är lite slitage. Det har legat och nött här på axeln. En ny axel ligger på 7,98 mm ungefär. Och den här är nere på 7,80 någonting. 7,90, så det är lite slitage där. Det är ett konstruktionsfel kan man säga. Kullagen sitter alldeles för nära varandra. Och då blir den här nötningen i kombination med det här rätt så stora hjulet då. Jag ska visa hur man gör där för att fixa till det här. Det är inte... Det tar bort vidare slitage och gör att man kan återanvända grejerna utan att göra något jättejobb liksom. Så långt. Nu har vi fått isär allt. Nu kan vi börja med den här. Den är ju helt slut som du ser på bilden där. Och för att ta bort den så kan man lägga den på skruvstädet. Så enkelt. Sen kan man använda en don eller någonting. Men jag ska ha en... Till min fina backosats här så har jag en 3 mm Insex. Och den funkar jättebra till det. Och den här i-pressad, så det är bara att knacka till här lite. Så ramlar den ut. Och det är detta kugghjulet som blir jättedåligt då som ni ser. Det är som kuggen ska vara från början på den sidan. Och så slitet är det när det är kugga över så här då. Och sen är det rätt så smart att inte vänta så länge som den här så att det kuggar över helt och hållet. För det kan bli att på de här planethjulen så de kan spricka av någon kugg om man väntar för länge, om det ligger och knackar och lever emot dem för länge. För detta är inget riktigt stål utan detta är gjort i sintermetall. Så det är ju ett pulver man pressar under högt tryck och värme. Så de är lite sköra. Så det är bättre att göra det förebyggande än att vänta. För då kan det bli att man måste köpa sådana här också. Och det är onödigt. När man inte behöver det. Så, då var det kugghjulet borta där. Och då finns det ju då nya kugghjul och nya hela satser egentligen då som man behöver för att göra det här jobbet så att det blir riktigt bra. Om man jämför det gamla och nya kugghjulet på bild så ser ni ju lite vilken skillnad det är. Det är även det kugghjulet jag har, det är också framtaget av mig och det är härdat stål. Så det är fina prylar som funkar minst lika bra som original. Så. Och sen då för att rengöra lite kan man slänga ner det i ett bad här. Kan vi torka av bara lite grovt först här.
Så får man bort det mesta i alla fall. Och jag använder lacknafta, det funkar väldigt, väldigt bra. Inte det bästa för fingrarna, så handskar jag rekommenderar. Så jag tar på mig handskar här. Tyvärr är jag lite känslig i skinnet, så fuskar jag med det så får jag problem sen ett tag framöver. Men man kan inte låta bli ändå, så då finns det ju handskar i alla fall. Så även alla kugghjul kan man kasta ner i badet så det blir rent fint. Sen har jag en till här till de större grejerna. Ett lock till en sprayburk. Funkar bra med en konservburk eller någonting också. Det är inte så noga. Ja, man kan hälla i lite i det. Så går det bra. Ja. Så nu orkar jag inte vänta längre här. Så en gammal tandborste är utmärkt att använda till rengöra. Man får bort allt det här gamla äckliga. Så. Så brukar jag alltid blåsa en tryckluft. Och så tog jag väl lite bromsrengöring så det blir riktigt rent. Så att det inte är fett i hålet eller så. Ska vi se här. Då brukar jag alltid för säkerhets skull så brukar jag alltid ta lite gänglåsning på det här. På kugghjulet. Och det pressas i här. Så ser det ut. Och då använder jag, får inte trycka på de här stiften så att de åker in, så sätter jag dit en hylsa, en 8 mm i det här fallet. Som gör det hela lite enklare. Och sen gäller det att få det här hyfsat rakt då, så man inte trycker i det snett då, men det känner man rätt lätt. Går det, smiter det i bra så är det inga problem. Så. Då är det kugghjulet utbytt till ett nytt fint kugghjul. Så det är egentligen det som behövs för att det ska fungera igen då. Och sen för att man ska få det riktigt bra så är det ju rätt så bra att byta hjullager och fixa till axlarna, annars så blir livslängden mycket sämre liksom. Så det ska man inte slarva med. Och sen behöver man inte ha några konstiga avdragare och sånt som jag sett att en del andra förespråkar då. Det räcker egentligen bara med att ha någonting och någon skruvmejsel eller någonting som man trycker lite. Det sitter ett spår emellan, en låsring mellan lagarna. Och för att få ut dem då så går det inte att pressa rakt igenom, för då sabbar man hela den här aluminiumbiten. Men sätter man någonting lite på sned så här. Jag vet inte om ni ser det igen då. Och sen så dunkar man lite där och sen så vänder man lite på den. Så. Jätteenkelt. Här. Ett hjullager borta. Så man behöver inte ha massa avancerade avdrag och grejer, utan man kan göra mycket med enkla medel om man tänker till lite. Här är det mycket enklare nu när det bara knackar lite försiktigt så det går rakt ut. Inte bara ena sidan, för då kan man ju ta sönder aluminiumet om man har tur. Så. Nu är det borta. Så kan man ju blåsa bort lite gammal skit i som är hålen här om man har luft och inte hela världen. Men. Och sen tar jag lite bromsrengöring här. Och gnor rent lite, bara det värsta.
Så. Så ser det ut med den här låsningen. Om ni ser. Kanske då lite svårt att se det. Så. Och då sitter mitt emellan. Så försök inte trycka igenom båda lagerna, för då blir det inget bra. Och nya lager ska man sätta dit då. Och jag använder sådana med 2 stycken gummitätningar då, istället för plåttätningar, för då får man ju en rätt så okej tätning, även om själva tätningen här i plasten är lite dålig då. Och så pressar jag då med en lagom stor hylsa. 13, storlek 13 har jag här. Ska vi se bara, så gäller det att få dem hyfsat rakt först här, så man inte pressar snett. Så, nu sitter den hyfsat rakt där i alla fall. Så, man ska aldrig trycka på ett lagers innebana. Gör man det så är det risk att man tar sönder kulorna, och då blir laget sönder direkt. Liksom, och då kommer det inte hålla allt länge. Så alltid trycka på ytterbanan på ett lager om man ska pressa i ett. Så. Som sagt så sitter lagerna väldigt tätt ihop på de här modellerna. Och det som gör att det blir den här vickande effekten som sliter ut axeln och gör att det går sönder förtid då. Så då brukar jag bara ta lite värsta rosten med lite smailduk. Och nu när det är nya lager med gummitätning så är det inte hela världen om det är lite ruff yta här. Så. Nu är all smuts borta i alla fall. Och en sak till. Vi måste byta stiften här. De brukar alltid bli lite slitna. Det är lite olika där, men den här ser rätt okej ut. Men det är ungefär en tiondel slitet. Det ska vara 4 ungefär. Ja, man byter alltid dem bara för säkerhets skull. Och så ta bort det värsta skiten först här bara. Så. Och då sätter jag den i skruvstädet. Och sen med samma verktyg som innan. Jag ska se om jag hittar det också. Det går med ett don. Men jag kör med den här 3 mm insexen. Den funkar bra, tycker jag. Nu bara knacka till lite här. Så. Där ramlar den ut. Och så sätter jag det bara lite löst så den sitter lite. Spänner inte åt liksom, utan det är bara så att det har något att hålla mot. Så. 2 borta. 2 kvar. Och de här stiften kan bli väldigt ojämnt slitna. Vissa maskiner är jätteslitna, särskilt på de mindre maskinerna, 310, 315. Där är oftast väldigt slitna sådana här stift. Och ibland även på de här större maskinerna, men oftast är de helt okej. Så. Vi gör den här lite. Och lite bromsrengöring för att få bort den sista skiten. Och så finns det även nya sådana här då i min lilla sats som jag har gjort med renoveringssats till maskinerna. Och jätteenkelt. Man gäller bara att komma hyfsat rakt med stiftet. Och sen så pressa lite försiktigt då. Tills det tar stopp.
Det blir snett. Så. Nu är det som nytt. Så jag rengöra lite igen nu för jag kanske har skitat ner det här. Så jag tar lite bromsrengöring. Och glider runt där. Och nu är ju axeln lite sliten. Så för att vara på det säkra att det inte blir glatt igen så brukar jag alltid ta lite Loctite på. Ta handskarna nu. Detta är en vanlig gänglåsning egentligen, medium hård. Egentligen finns det ju även för lagermontage så, men det är så låg belastning på det så det behövs liksom inte så mycket. Det behöver inte vara något hårt. Utan det är bara att fylla ut spalten så att det blir slitaget liksom maskeras lite. Det är en liten fullösning men mycket bättre än att hålla på en massa andra metoder jag har sett där man tar bort axeln och filar och grejer och donar. Det är bara onödigt arbete. Och det är jättemånga som har provat de här prylarna så det håller liksom. Det är inga konstigheter. Så. Nu har det Loctite emellan lagen och axeln där. Sen är det alltid lite svårt att få Loctiten och vara kvar på axeln. Så jag brukar lägga en liten droppe här. Så brukar jag dra runt det med en liten skruvmejsel eller som jag gör här då. För att det ska kunna sugas in runt hela axeln här då. Det skapas av när man trycker igenom det på det yttre lagret här. Så då brukar jag alltid göra så här. Det är lite ett sätt att göra det på. Bästa är väl att ha ny axel egentligen och det kommer nog komma nya axlar, men är det bara så här lite slitage så det är rätt så onödigt att sätta lite ny axel tycker jag. Så. Och sen är det på med den lilla låsringen igen. Och behöver inte heller ha massa avancerade grejer till det. Utan jag brukar bara trycka dit den och så tar jag skruvmejseln igen. Det går ju att ha en sån här klippstång. Men jag har ingen som är liten nog så jag brukar bara trycka på den lite med skruvmejsel och sen så är det bara trycka ner den. Så. Nytt fint lager. Låter ingenting. Sen så tänker jag att det är bra att den får sitta lite och härda till så här. Så man behöver inte lägga den på sidan och sådär. Så den håller sig centrerad. Sen brukar jag alltid ta lite fett på. Lite fett utanför här. Där tätningen ligger. Skadar inte. Sen är det lite rost så det är inte fel att ta lite fett på så att det slutar rosta liksom. Så. Det spåret som låser själva ringhjulet sen. Det ska vara mot de här spåren. Så är det dags att montera ihop det här igen. Jag brukar alltid försöka ta bort den gamla Loctiten med betong eller så. Om det är jättemycket som det här. Var lite försiktigt så man inte
rörgängarna liksom. Sen lite Loctite på gänglåsning på skruvarna, inte jättemycket. Behövs inte så jättemycket för att det ska funka. Så. Och sen skruva tillbaka med P2-mejseln. Och drar de rätt så hårt också. De satt ju rätt hårt från början tänker jag. Så ska det inte dra åt lite. Sen nu innan man kommer för långt så är det smart att montera navet så man inte trycker sönder lagen då. Försöker man göra det här sist så kommer man trycka på axeln och trycka på innerbanan på lagen och då tar man sönder lagarna då. Så man måste hålla mot här bak. Jag sätter bara på den lite lätt där. Och så ska man helst trycka på själva axeln, inte på plattan då, för att man inte ska få problem att den spricker eller något. Så då brukar jag sätta en stor insex som jag har här i min sats. 10 mm som mothåll på baksidan. Jag vet inte om man ser allting där nu. Ja, man kanske inte riktigt. Då får man försöka se till så att den kommer rakt. Och sen så är det bara att pressa på tills man känner att det börjar bli lite stummare. Där blir det stumt. Och där är det färdigt. Så. Så klämmer lite försiktigt där på axeln istället. Sen så ska vi ha de här stålkugghjulen först då. De 4. Då brukar jag fiska upp dem med en skruvmejsel. Så. Då brukar jag göra dem så här. Så man inte får skvättet, så att det inte skvätter på en. Sen brukar jag alltid tvätta av sidorna på kugghjulen lite också. Så, och sen brukar jag blåsa rent dem lite grann. Så. Och så finns det 2 sidor. Ena är oftast mer polerad och den sätter jag alltid utåt. För den brukar alltid sitta utåt från början då. Så bara man sätter dem lika. Om det är polerat inåt eller utåt spelar det ingen större roll. Men är man bara lika så blir det bra.
Sen har vi en påse fett här. Då brukar jag alltid smörja på tapparna lite här. Det har de ju inte gjort från början då. Så det går ju torrt från fabrik på de gamla motorerna. Det är ju lite onödigt. Och sen kollar man lite så kugghjulen ser okej ut. Men det brukar vara okej så länge inte jag har spruckit bort något kugghjul då. Och så lägger jag lite i mitten bara. På varje kugghjul. Mest polerade sidan utåt. Mot hjulet. Så. Så långt okej. Jättefina kugghjul. Det blir som nytt det här. Men ibland så är det sämre. Men den här gången var det faktiskt väldigt, väldigt bra. Ja, då är det dags att montera vidare. Och det jag brukar göra då är att ta fram ringhjulet som det kallas, som har mer raka kugghjul i sig då, den som är yttersta. Så tar jag min gamla tandborste. Ta bort allt gammalt fett. Sådär. Och sen brukar jag ta fram ett blåsmunstycke och blåsa rent lite. Bort med allting. Sen brukar jag alltid titta mot ljuset och titta om jag ser några små metallfragment. Och det finns oftast lite metall som sitter i botten på kuggarna. Som man inte vill ska vara kvar. Det är onödigt att lämna kvar gamla metallrester från de söndra kugghjulen. Så det var inte så mycket i det här. Se. Blåser vi lite till. Så. Och sen gäller det att hålla det rent här i ytorna så att det inte är någon skräp emellan som gör att det inte blir rakt när man monterar ihop. Växellådan sen då. Så. Och sen går det bara att montera det åt ett håll. Det finns här lite locktite kvar så jag tar bort det. Skrapa bort det lite där så det inte ligger i vägen. Så. Den passar mot det spåret som ni ser där. Så. Så låser den så. Sådär. Så nu häller jag över lite här så jag kan få fram mina prylar. Här är en mellanbricka. Det ska vara en bricka efter varje kugghjulssteg kan man säga. Så. Och sen här då så finns det lite delade meningar om hur mycket fett det ska vara. Men jag hörde så på YouTube något klipp att det skulle vara 50-80% fyllt. Men det tycker jag inte alls. Utan kanske närmare 20% är nog lämpligt. Annars går det alldeles trögt. Och har man för mycket fett så kommer det fettet att ta sig in i elmotorn och lägga sig mellan
rotor och stator, och då blir det att elmotorn går trögt, så tar inte för mycket fett. Så ska jag säga, rätt lagom. Lite till kanske inte kan skada, men inte så mycket. Så. Sådär. Så, den emellan där. Kan lägga på den första. Sen kan det vara lite svårt att få dit det. Det är väldigt bra passform på kugghjulen. Det är knappt något spel emellan, så det är väldigt svårt att få i dem där. Men å andra sidan så håller det väldigt länge istället. Så. Det känns jättebra där. Så då nästa ringhjul. Till nästa planetsteg. Samma sak där. Rengöra. Här är inte så mycket metall i det här, så det behöver man inte vara så noga med. Det pressas inte in metall som i metallkugghjulen på detta steg. Men det är skönt att ha det rent och fint och fräscht. Så att det blir bättre än nytt. Så. Och sen blåser vi rent. Så. Och här går det knappt att sätta fel. Det är 2 stycken låsklackar. Och det spelar ingen roll vilket håll man sätter den på. Det går att sätta på 2 sätt bara. Så. Sen är det dags att sätta de här långa skruvarna. Insektsskruvar har jag här då istället för de torkar med Philips som är standard då. Så då går det ju lätt och göra, smörja om eller så utan att det är risk att man rundrar de här då. Men med det fettet jag har så brukar det sällan behövas. Det kanske räknar med 4-5 år kanske man kan öppna och kolla liksom. Men ja. Jag har provkört med det här fettet i en motor som tillhör min svärfar. Och den har gått cirka 5000 timmar med den här typen av kugghjul. Och den har knappt, man ser knappt att det är något slitage överhuvudtaget, så det verkar väldigt, väldigt lovande. Om man gör som jag gör här nu då med Loctite på axeln. Och det här fettet ihop med mina tillverkade kugghjul då. Så. Och nu bara drar jag åt de här lite löst och försiktigt här än så länge. Jag ska dra åt dem riktigt sen. Jag ska visa varför. Så släpper jag dem lite grann. De är lite lösa. Sådär. Nu är det dags för plastkugghjulen. De blir rengjorda. Så. Oops. Så på samma sätt som stålkugghjulen gör sen med tandborsten då. Även på kanterna lite grann.
Så. Nu brukar det bli rätt bra med det. Då blåser jag rent lite. Så. Då är de rena fina. Då är det dags för lite fett. Även här på tapparna. Så. Och sen vilket håll man sätter dem på, det spelar ingen roll. Men jag sätter dem med ett litet jack. Ett gjut. Ja, de har sprutat in plasten i formen. Jag brukar sätta uppåt. Spelar egentligen ingen roll, men jag brukar göra så. Det har alltid fungerat för mig. Men från fabrik så kommer de lite huller och buller. Men de brukar inte vara så speciellt slitna, de här kugghjulen. Det är knappt aldrig det är någon som har gått sönder. Jag har varit med om att det är en kanske som har förstört de här kugghjulen. Men jag tror att det var någonting fel montagemässigt i den motorn. Så. Nu brukar jag göra så här. För att få det centrerat så brukar jag snurra runt lite så här. Ska vi se vad jag la in 6 nycklar. Där ligger det. Så de ska vara lite lösa här. Och när man snurrar så snurrar det så centrerar sig. Så när man har snurrat lite grann där kan man dra åt skruvarna lite grann. Så att det håller sig på plats. Jag drar dem bara tills jag känner att det börjar ta emot. Och sen brukar jag dra mellan mellan ett kvarts och ett halvt varv ungefär. Inte ett halvt varv riktigt, men lite mellan ett halvt och ett kvarts och ett halvt. Då blir det bra uppspänt. Så. Nu är det som nytt. Sen är det en sista sak där. Det är brickan som sitter på motorn. Jag tar bort på motorn här nu på maskinen. Och sen rear jag den lite. Torka av den lite bara. Den är inte så skitig. Och sen brukar jag alltid ta lite fett. För att det ska hamna i mitten här så att den centrerar och inte åker ur läge. När man monterar den på maskinen så. Jag kan ta lite fett emellan där också. Så någonting. Inte mer så, för då kommer det pressas in genom lagret in i elmotorn. Så nu sätter jag den så den sitter i mitten här. Sitter den kvar på motorn så är det risk att den hamnar lite snett. Och då är det risk att det går för trögt och det blir inte bra. Så detta är det bästa sättet att göra på. Så. Nu är motorn helt färdigmonterad. Ni ser det kommer mycket fett här redan. Kanske var lite för mycket. Så. Klart så långt. Då är det dags att montera ihop motorn och växellådan igen. Och då har vi nya skruvar, Loctite. Och så kan man ju torka rent lite. Det var lite mycket ibland är det fett inne i hålet här. Då kan man ju torka bort det. Ta med en skruvmejsel och bända bort lite. För
Man vill inte ha in för mycket fett här bakom brickan, för det kan pressas in i motorn och går motorn trögt. Och det vill man inte, det drar massa onödig ström och sådär. Sen det är ju lite rundat här uppe på toppen av växellådan. Det ska sitta mot märklappen på själva motorn då. Spelar egentligen ingen större roll, men så är det från fabrik, så vi gör så blir det som det ska vara. Så är det uppressat där. Sen har vi nya skruvar här då. 4 stycken fina rostfria skruvar med torksfattning som man inte slinter. Och lite Loctite, inte överdrivet utan bara en liten droppe igen där. Så. Och sen är det, man får dra lite med känsla här då. Så man inte drar sönder skruvarna. Men det är svårt att förklara hur man ska dra. Men. Så. Och så kan man ju korsdra lite. Lite från varje håll först och främst. Så. Och Loctite ska man ha, för annars är det risk att det hoppar isär. Och det kan bli dumma grejer. Om det händer. Det är bara onödigt. Så en liten droppe. Det räcker gott. Sen är konstruktionen på de här växellådorna lite dum, för det är lite spalter här, så växellådorna kan andas lite och därav så torkar fettet ut lite efterhand. Så det kan vara bra efter 4-5 år att kolla över fettmängden igen. För i och med att det blir varmt och sådär inne i gräsklipparen så dunstar själva oljedelen i fettet. Så det är bara själva det tjocka kvar fettet, och det är onödigt. Så. Och sen kan man snurra lite så man känner att det inte är spänt på själva trådarna. Och då glömde jag givetvis att rengöra den här O-ringen då. Och det är bra att göra så inte är en massa gräs och grejer emellan här så det läcker sen. Så det är ju smart om man gör det innan då. Så. Men det går att göra så här också. Sen lite bromsrengöring och sen så rengöra den lite, snurra runt. Det är dumt om det skulle börja läcka för att man inte har rengjort den här tätningen riktigt då. Ja, det går ju att byta också om man vill. Det går att köpa som en reservdel, men det brukar bli bra nog att bara rengöra det. Det brukar inte bli dåligt. Så blåser jag rent spåret lite här. Så. Nu ska det bara vara att sätta ihop. Sådär. Så. Nu när man ska dra i de här så är det viktigt att man inte gör nya spår i plasten. Så man backar först. Tills det knäpper till. Och då sen kan man dra in. Backa lite tills det hoppar till och sen så drar man åt. Annars är det risk att man sliter ut plastgängen i karossen då. Och då får man sätta lite större skruv. Och det är lite onödigt. Så, inte superhårt utan lite lagom. Så, sen ska hjulet dit då. Jag brukar trycka lite i silet bara så man får plats med hjulet. På med brickan. På med muttern. Och sen en 24 nyckel och dra hyfsat hårt. Inte så att det blir. Inte man drar sönder någonting.
Och sen på med själva brickan. Navkapseln. Så. Inget glapp i sidled och knappt 2 mm framåt bakåt. Super, då är det klart. Nu är hjulmotorn färdigrenoverad och då är det bra att göra ett hjulmotortest för att vara säker på att renoveringen har gått bra. Jag ska visa hur man gör det. Först trycker man meny och sen in i menyn så håller man inne 7 och 9 i några sekunder. Så kommer man till en skiftnyckel till verktygsmenyn. Så trycker man på OK där. Och sen så scrollar man ner till test. Ska se här. Och motorer. Tryck på stoppknappen och då ska man trycka på de här fläparna här, va. Då går det att göra ett hjulmotortest. Och så trycker man på hjulmotorer. Och sen gäller det att ha maskinen upphallad. Jag har lagt en kartong under här så att hjulen är i luften då. Ska se här. Och sen trycker man på pil uppåt och neråt beroende på vilken riktning man vill ha. Så nu kör vi full hastighet här och strömmen är ungefär 250 milliampere på höger sida som vi precis har fixat. Det blir lite högt i början i och med att det är rätt så mycket fett i motorerna just nu då, eller i den motorn. Sen när den har gått några timmar så sjunker den ner mot runt 200 och det är helt okej. Den här vänstra motorn är renoverad för ett tag sedan och den är ju på runt 160-170. Bättre att det drar lite mer ström och att det håller än att det drar lite ström. Så. Det var det. Nu vet ni hur man gör det också. Tack för mig.